schysst. Vi måste hitta blåstass, det är vår första ledtråd. Vi tar med den i vårt block och sen vad gör vi då? Letar en ledtråd. Vi måste hitta en tass till, vår andra ledtråd. Vi tar med den i vårt block och sen vad gör vi då? Letar en ledtråd. Vi måste hitta en tass till, vår tredje ledtråd. Vi tar med den i vårt block och sen... Vi vet vad vi gör då. Letar en ledtråd. Vi slår oss ner i vår fortölj och tänker. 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 Om hjärnan jobbar så, då kan allt möjligt gå. Vi kan klara allt vi vill. Om vi tänker till.